127 upptäckte man 126 björnar i Norge. Hur många procent av björnarna fanns i den norska byn Hedmark? Avrunda till hela procent då. Och faktarutan säger så här, av de 55 björnarna i Hedmark var 53 stycken hannar. Vi är mest intresserade på hur många som finns där. Och det är ju 55 stycken. Så, andelen i procent vi pratar om, då är det delen av det hela multiplicera med 100%. Så delen är den som delen, den finns i Hedmark, 55, och hela är den som finns hela Norge, 126 multiplicera med 100%. Då har vi klickandet här igen. Jag ska räkna först. Antingen ni räknar 55 gånger 100, det är ingen fara. Eller ni räknar 55 dividerat med 126. Det är det som det jag gör. Det ska jag göra. Dividera med 126. Multiplicera med 100. Det är det. Jag skulle göra hela procent. Det är cirka 44%.